Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag fyllde 28 år häromdagen. Och jag kom på en challenge som jag kunde göra på Fortnite. Och det är att jag måste, eller challengen går ut på så här att den avslutas när jag får 28 kills under hur många games som helst. Men varje gång jag dör så måste jag ringa upp några tittare som de sen ska, ja, sjunga för mig eller säga grattis eller något sånt. Det blir en jäkligt rolig video, för att de jag ringer upp, de var roliga. Så ni får inte missa denna videon, kolla klart hela. Och gillar ni det jag gör, vill supporta mig, tumma upp, subscriba. Och vill ni ge mig den bästa födelsedagspresenten helt gratis, så är det bara att skriva in supporta creator code kebab i IT-koppen. Viktigt nu innan nya säsongen, för det supportar mig väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och tack för alla gratulationer som jag har fått överallt, sociala medier och Twitch och överallt. Ni är bäst. Vi hoppar in i videon. Ha det fett, vi ses. Hej. Och just det, ni kan ju också svara på detta allihopa som ser detta på YouTube. Hur många games kommer det ta för mig innan jag nått 28 kills? Alltså exakt hur många games? Jag tror det kommer ta 9 games. Jag kommer visa varenda försök med varenda game. Okej, nu håller vi koll. Första gamet. 28 års challenge. 28 bast. Frågan är ju, är 28 så jäkla gammalt egentligen? Jag blir ju bara bättre på Fortnite med åren. Det är lugnt. Can't touch me. Can't touch me. Plebame. Kan vi få en roadkill? Hej, grattis på födelsedagen. Tack. Jag giftar en sub sen. Ja, snällt. Jag är bättre än dig. Nice joke, bro. Hej då. Hej då. Det var Twitch Erik. Han som pajade på skin contesten. Isabels skin contest. Alltså det här kommer ta tid att få 28 kills. Alltså det kommer ta ljusår. Där har vi en. Där har vi en kill. Första killen. Kom ihåg nu, 1. Ja. 2 games, 1 kill. Ja, det här kommer att ta lång tid. Du ska ringa upp en ny nu då. Hallå. Tja. Jag ville bara säga grattis på födelsedagen. Och nu ska jag sjunga. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Hipp hipp, hurra, hurra, hurra på din födelsedag. Jävlar vilken mick, Luke. Helskotta. Hallå, hade du micken i munnen? Nej. Nej, okej, okay. Bara nästan. Ja, tack så mycket, Luke. Snäll du är. Ja, det är, varsågod. Gissa mycket jag fyller. Lycka till. Jag tror du fyller där runt, vad var det? 30, 40. Ja, 42, du, det var nära. Ja, ja. Ja, okej, okay, hej då, Lukas. Ha det gött. Ja. Hälsa Åland. Lycka till. Ja. Fiska lite ål. Hej då. Jo, kasta ålkastning. Ja, ålkastning och nationaldjuret ål. Hej. Jo, hej då. Hej. Detta är tredje gamet och jag har en kill. Så jag behöver 27 kills till. Men nu, jag har ju haft otur. Jag har ju inte fått grejer. Vi gratulerar. Alltså vilken sån här låt brukar ni sjunga när någon fyller år? Sjunger ni Ja må han leva, eller Vi gratulerar, eller sjunger ni Med en enkel tulipan, eller sjunger ni Happy birthday? Jag sjunger faktiskt Med en enkel tulipan. Men frågan är, har ni P12 hört den innan? Alltså den låten, Med en enkel tulipanlåten. För att när jag var på middag för någon vecka sedan med min farmor, så sa hon så här, för hon hade hört mig sjunga den för Isabel. För vi spelade in en vlogg där jag sjöng Med en enkel tulipan. Och då var hon lite så här chockad över att jag kunde den låten. Och då sa jag det att, men den sjunger jag ju alltid när någon förlorar. Med en enkel tulipan. Kan inte den? Okej. Okay. Med en enkel tulipan på vår märkelsedan. Vi har den äran, vi har den äran att gratulera. Med en enkel tulipan. Den låten. Säg inte att ingen har hört den tidigare. Please, det måste ju vara någon. Nej, det här är kört om ingen har hört den. Åh, en spass. Alltså det här gamet. Det här gamet is the shit. Det är detta gamet jag vinner. Eller ja, jag behöver inte ens vinna. Det är detta gamet jag får massvis med kills. Alltså, vem använder Dynamo 2021? Ha? Rakt i priset. Ha det gött. Hej. Men vad är det då? Jag har inga mats. Helt ärligt, jag trodde inte att folk använde Dynamo 2021. Men det gör de tydligen. Har vi folk, så har jag mats detta. Alltså jag har inte mats. Det är så sjukt. Jag pallar inte gå ut och farma mats i Fortnite. För fan, jag fyller år. Kan inte jag få gratis mats? Det är det värsta jag vet. Du går inte och farma. Alltså det är 20 pers kvar.
Det här båda inte gott. Jag kommer aldrig få tillräckligt mycket kills. 500 tar jag på hans jäkla alien. Please avlid. Oh, nu är det många här. Oj, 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 vad många här är. Där fick jag en kill. 3 kills. Tredje gamet. Här har vi fjärde killen då. Där har vi fjärde killen. Det här kan ju bli sista gamet. Nej, det kan det inte. Men det kan bli en bra bit på vägen i alla fall. Oj, alltså vi har lång väg kvar att köra innan jag har nått 28 kills. Jag trodde inte det skulle vara så här illa. Här har vi en. Oj, en easy frag. Är det kill nummer 5, va? Oh, det är många på mig här. Nej, det där är inte rättvist. Det där är inte rättvist. Vem kör ens med railgun? Railgun är ju nästan värre än en UFO. Där har vi en till. Vilken kill? Är det nummer 6? Alltså, jag har sett inte en enda edit. Please, mate. Mate. Kill nummer 7, va? Där har vi kill nummer 8. Sitt på en potta. Där var det till och med win, så att jag behöver inte ens ringa någon. För det är varje gång jag dör jag ska ringa folk. Då kör vi vidare, game nummer 4. Alltså, hur kan någon sno han? Där. Nej. Där, 10 kills. Ja, 10 kills. 11 till och med. Rakt i facet. Oj, oj, oj. 12 kills. Kör vi. Ha det gött. Vad är detta? Kill nummer 13. Jag har 2 på mig. Så ja. Så är det någon annan som ska hålla på och skjuta. Alltså, please. Ja, jag måste dra. Så jag kan fan inte stå där uppe och döda någon. Samtal, samtal, samtal. 13 kills i alla fall. 13 kills game 4. Vi ringer upp en ny. Halloj. Tjena. Är det bra? Ja, själv då? Det är bra. Grattis som fan på födelsedagen kan man börja med. Ja, tack. Jamo, han lever. Jamo, han lever. Jamo, han lever ut i 100 år. Ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva, ja, vi ska han leva ut i 100 år. Grattis som fan, tack för all den här streamen som du har haft och framåt. Hallå? Ja? Ah, du, ja, du var på mute, man hörde inte. Jaha, sorry. Ska jag börja om? Ja, ta väck muten och kör om igen. Ja, feliz cumpleaños, feliz. Cumpleaños feliz, cumpleaños de la kebab, cumpleaños feliz. Här var du, jag skojade, man hörde dig första gången. Ja. Nej, fy fan vad bra, nu måste jag fortsätta med gamet, tack så mycket. Ha det gött. Ja, hej. Alltså, fy fan vad taskig jag var där. Nu har du fan landat den här. Nej, Achilles häl. Där har vi han. Så, kill nummer 14 eller? Man fick det inte att ta den jäkla bilen för? Ha? Hade den expertlås? Fan med. Ja, min riktig P12. Han har till och med Dynamus och visningsbild. Här ringer vi. Hallå? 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 Tja! Grattis! Tack! Grattis på Keb-dagen. Grattis på Keb-dagen. Hej då. Hej då. Jävlar. Wow, okej. Jag hade min P12, va? Ja, men det är fullt normalt den bilen. Vad är det för jävla pleb? Hallå? Hallå? Tja. Tja. Vad ska jag svara på någon fråga eller vad? Va? Svar på fråga? Ja. Jag hänger inte med vad du än kör för challenge.
Det här är ingen challenge, Alicia. Spela med. Okej, okay. Ja, tjena. Kom igen, bättre. Hur har din födelsedag varit då? Sjung bara. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva. Är det pappa? Är det pappa som sjunger där bak? Jag må leva ut i hundrade år. Ja, tack. Var det din pappa där bak? Ja, det var min pappa och min syster som sjöng med. Va? Ja, hälsa dem tack. Ja. Vad heter de då? Anders och Ida. Anders och Ida, så de ska vi lägga på minnet. Ja. Oh ja, men tack så mycket för sången. Ha det fett, vi ses. Yes, det gör vi. Bye bye. Ja, där ja, 15 kills. Alltså, vad fan. Ja, vi är ingen P12 va? Vi gratulerar våran Kebbe idag. Med blommor och blad, vi firar hans dag. Ja, vi gratulerar våran Kebbe idag. Grattis på födelsedagen. Tack så mycket, det var en fin sång. Vad heter du då? Jag heter Charlie. Charlie, kan inte du coacha mig matchen ut? Okej, okay, om det går bra. Ja. Ska jag typ styra dig? Nej, du kan coacha mig, peppa mig eller något. Yeah. Säg vad jag ska göra. Ja. Vad ska jag då? Ta den där railgunnen och skjut två skott så folk gör det. Skjut två skott? Ja, skjut två skott. Var som helst? Ja, var som helst. Att ni håller som hör det. Okej. Okay. Är det någon annan här? Nej, jag vet inte. Ja, du ska göra din SMG till en lila camera gun. Kan man ens göra det? Va? Ofta, det visste jag inte ens. Kolla! Är du P12 va? Nej, 11 ska fylla 12. Okej, okay, nästan en P12 lär man lite grejer. Nu är det någon här på mig. Vad ska jag göra? Nej, det här är kört. Bara döda. Vi har aldrig kunnat döda den här. Jag behöver lite mer pepptak. Jag gillar att jag inte har någon aning vad han är. Där har vi han. Är det ingen hurrande för mig? Jo way! Oh my god, nice. Hur många är vi uppe i nu då? Många games? Och många kills? Game nummer 8, 16 kills. Här har vi kill nummer 14. Ja, ta. Oh, sheesh! Oh my god, det är svit. Jag skojar. Det dör han. Ha det gött. Hi. Ha det gött, hi. Vilken kill är det? Nummer 16? Det, nej, 17. Ja, nu behöver du hjälpa mig här, jag håller på att dö. Ja, du, Charlie! Ja, Charlie, tack för peppningen och tack för sången. 17 kills och 9, blir det 9 nu? Okej, då är detta jag trodde jag skulle vinna, nu ringer vi Julia här. Tja! Tja! Grattis på din födelsedag då. Ja, tack. Hoppas du har haft en bra dag. Tack så mycket. Varsågod. Hur gammal är du? Jag är 3,5 år. Jag förlorade i december. Aha. Ja. Ja, men nice. Tack för gratulationen. Du får det bra, Julia. Japp, yep, hejdå. Hejdå. Gulligt. 10,5. Okej, vad är vi nu? Game nummer 9. Det var detta gamet jag trodde jag skulle få 28 kills. Game nummer 9. Och vi är på hur många kills har vi? Hur många kills jag glömt redan? 17. Där har vi en kill. Kan vi räkna? Kill nummer 18 va? Kill nummer 19. Jag måste ju avrätta honom. Vilken kill är detta då? Kill, om jag dödar den här, snälla streamsnipern. Det är kill nummer 20. Kill nummer 20, den snälla streamsnipern. Alltså den når kanske lite långt den där. Alltså lite långt. Kill nummer 21. Inga mäts alltså. Wow. Okej, 21 kills. 8 kvar. Vi ringer en till. Grattis. Oh jävlar. Vad? Grattis. Har du haft en bra dag idag eller? Vad fan var det? Det var grattis.
Ja, Mick gick banana. Ja, och hur känns det då? Fylla 13? Jag har redan fyllt 13. Jaha. Jag ska fylla 14. Faktiskt. Jaha. Okay. Bravo, hälsar. Bravo. Ja. Ja, du får ju sjunga med, det är ju ett krav. Nej. Jo, kom igen nu, dra till dig. Vi gratulerar. Vi gratulerar. Nej. Du behöver inte sjunga den. Med blommor och blad vi firar en stad. Gratulerar våran. Gratulerar. Nej, okej, Pommesmannen, ha det fint. Tack för sången. Varsågod. Han jäkla Dynamo. Vem använder Dynamo 2021? Ha? Vem gör det? Kill nummer 22. 6 kills till. Sen är jag äntligen klar. Fy fan. Ja, kill nummer 23. Men kan man... Va? Flyger man inte iväg med den? Ja, det var game nummer 10 alltså. Tjena Kebbe. Tjena. Grattis på födelsedagen. Ja, ah, tack så mycket. Ja, du gillar ju den här... Med den här enkel tulipan. Vänta, där. Nej, det är den. Nej, det är den. Nej, det är den. Tulipan. Upp på verkelsedan. Vi har den äran. Vi har den äran att gratulera. Grattis Kebbe, du är kung. Du är kung. Ska jag dra ett skämt för dig? Ja, visst. Du har två tomater. Mm. Som gick över en väg. Så blev den ena tomaten överkörd. Ja. Och så sa den andra tomaten så, som inte blev överkörd. Så sa han... Kom nu, blod. Nej, det har jag aldrig hört. Den var bra. Den var rolig. Du skrattar inte. Jag kan också ett skämt. Ja. Det var två apelsiner. Ja. Som gick över en väg. Ja. Och så sa han så här. Kommer du apelsinjuice? Den då. Oh my god. Kom igen, en till. Ja, det var två äpplen. Ja. Ja, så mycket över en väg. Ja. Då sa de såhär, kommer det äppeljuice? Äppeljuice. Åh. Oh. Vad fan får du alltid från? Dig. Dra något med banan. En banan, ja. Det var två bananer. Ja. Ja, så mycket över en väg. Ja. Ja, och sen sa den ena. Kommer du smoothie? Alltså, nu skrattar jag genuint. Det var ju fan rätt roligt. Kommer du smoothie? Alltså, det var så konstigt. Jag trodde lätt att du skulle säga till bananjuice eller bananglass. Men du sa, kom nu smoothie. Ja. Alltså, fy fan. Aja, nu har inte jag tid med dig länge. Ha det gött. Hej då. Ja, lycka till nästa game. Tack, hej då. Kanske inte spela ett annat game. Nu har jag missat här nu. Vad, vilket game är vi på och vilken kill? Det måste vara 23, eller hur? Åh, jag missade. Jag är så jävla nervös nu när jag har ringt så många. Där har vi kill nummer 24, va? Så 4 kills till, sen är jag klar. Då börjar vi lida mot vårt slut. Ja, det här är ju... Där har vi kill nummer 25. Där har vi kill nummer... Vadå? 26, va? 2 kills till. Oh my god, snälla så att jag blir klar detta gamet. Här har vi kanske några 2 sista killsen för denna challengen. Där har vi nummer 27. En kill till och sen är jag äntligen klar. Snälla så att det är en dynamo. Där har vi det, äntligen. 28 kills. Det är nummer 28. Antar jag. Jag hoppas inte jag har failat nu så det är typ 26. Alltså jag vill ju typ inte döda mer. Jag vill ju vinna mig exakt. Eller klara mig med exakt 28 kills. Varför skriver folk 27? Är det 27 eller? Ja. Ah, vi är bara på 27. Nej, det här känns som troll. Där har vi. Kill nummer 28. Så. Är jag klar nu eller? Nej för fan, jag har spectator. Döda mig, kill me. Ja, han får döda mig. Nu ska vi se här. 7, 9, 13, 15, 16, 17, 22, 29. Bara chatten, bara chatten. 29 kills. Det här tar vi fan inte med. Ja, jag failar min egen challenge. Där har vi det i alla fall.
allihopa. 28 år gammal, 28 kills, eller ja, det blir 29 för jag blir scammad. Tack alla för alla gratulationer och hoppas det var en rolig challenge. Se ni detta på YouTube, tumme upp videon, subscriba. Eller tumme upp videon för jag har fyllt år, subscriba. Använd supporta kritikod för att jag har fyllt år för att stötta mig. Det är den bästa presenten. Så hörs vi, peace out.